Ja, ingen orsak, kommissarien. Försäkringsbedrägerier, det är vår specialitet, så det var en lätt match. Tack vare min kvinnliga intuition, ja. Jaha, jo då, checken har kommit och jag är helt nöjd. Ja, just det. Ja, vi ses vad det lider. Just det. Adjö. Kvinnlig intuition. Men Jan, det kan du väl ändå inte förneka? Intuitionen är något av det som John uppskattar mest hos dig, Kajsa lilla. Hörrni, ni karlar lär ju visst aldrig erkänna att kvinnans list... Ja, Kajsa lilla, det där kan vi redan. Ja då. Ja, sist så kostade med 6 trasiga knogar för att rädda dig ur knipan. Det hade inte din så kallade kvinnliga intuition räknat ut, va? Du var jag tiger och håller med. Den väldiga detektiven, kaptenen Jan Hillman, alla bobars skräck. Ja, tack ska du ha, Kajsa lilla. Vad det själv anbelangar så kan jag ju inte frånkänna dig en viss charm. Du är inte direkt ful. Det du har sitter ungefär där det ska sitta. Så du är ganska fin på köttbullar också. Kort sagt, en alldeles utmärkt liten fru. Hörru, nu ska det bli ganska skönt med lite semester, va? Nej. Akta knogarna, kapten Hillman. Gå ut och hämta posten, Fred. Ja, du har inte semester än inte. Skulle inte förvåna mig om det ligger ett nytt uppdrag här ute. Ja, du, här tas inga nya uppdrag på 3 veckor. Och under tiden vill vi inte se röken av dig. Har du allting klart med stugan i Holmfors nu då? Ja, den eller någon annan där uppe. Inger skulle ordna det. Jag väntar brev från henne senast idag. Ja. Pengar, räkning, pengar. Jaha, i varje fall mest pengar. Men du, ingenting ifrån Inger, Kajsa. Det var konstigt. Ja, jag går och ringer till henne. Nu tror hon redan att det har hänt någonting. Ja visst. Brev. Brevbäraren är mördad. Vad säger du? Ja, brev. Ja, jag så här. Holmfors bruksgård. Ja. För ett ögonblick så kommer fru von Friesen. Är det till mig? Ja, det är från Stockholm. Ja, hallå? Nej men hej Kajsa, är det du? Hörru, ni kommer väl? Jo visst. Har du inte fått mitt brev? Underligt. Ann-Marie lovade att lägga det på lådan i måndags kväll. Ja, min mans sekreterare alltså. Du Kajsa, kan du prata? Mm. Tälta? Ska du tälta? Du? Vad är det vi fick med det då? Vänta Inger. Ja. Försvunnen? Din mans sekreterare? När då Inger? I måndags kväll. Jag tycker det är så hemskt underligt, förstår du. Kajsa, det är så skönt att du kommer. Ja, John också förstås, men det var ju dig jag först tänkte på. Ja, visst. Men John får absolut inte veta någonting. Han måste ha semester, förstår du, för han är fullkomligt utsliten. Ja, just det. Ja, vi ska nog klara upp allsammans, ska du se. Ja, du, då kommer vi med morgontåget då. Hej Inger. Hej. Ja, du kan nog ta bilen, Fredrik. Kajsa, jag ska bara ha det lugnt och skönt, förstår du. Bada och meta och sånt där. Säger du det, Jan? Och skjutjärnet, det ligger där. Ligger det. Ja, Inger känner jag ju lite grann sen ni var kamrater på banken, men den där von Schilden, hur träffades de och vad är han egentligen? Det är han som rår om bruket. Han är ingenjör men kallas disponent. Ingen träffade honom på en utlandsresa och sen gifte de sig. Ja, så tyckte du sa någonting om att han var frånskild. Nej, enkeman. Hans första fru körde ihjäl sig. Körde ihjäl sig? Ja. Hur trivs Inger där borta? Bara bra, tror jag. Varför frågar du det förresten? Ja, ingenting särskilt. Nej, jag tänkte vara ung Stockholmsflicka på gammalt landsortsbruk. Men disponenten, kära John, han är ung, så du. Ja, så minsann. Säger du det, säger du det.
Hej Kajsa! Hej! Ja, du är verkligen strålande, Inger. Stuga vid sjö, det är precis vad vi behöver det. Ja, visst. Bada och meta någon som hänger fisk på kroken. Det måste vara någonting visst med bruksluften. Hur så? Ja, det syns ju på dig. Du har aldrig varit så söt förut. Ja, jag börjar bli förbaskat nyfiken på Christian von Schilden. Du är lik John. Är vi redan framme? Nej, det är en bit kvar. Jag ska bara lämna av en låda. Du kanske vill hjälpa mig förresten. Den är hemskt tung. Ja, visst, gärna. Hej Aina. Tjena Inger. Vad är det du gör? Laga middag ser du väl. Pröva en ny sak. Lerbakad höna. Vem är de? Fröken Engström, herrskapet Hillman på semester. Semester i det här bruksmuseet. Ser ut att bli saftigt och gott det där. Ja, det var det jag hade tänkt mig också. Så. Du, vi tog med oss leran från stationen som Jag ser, det var bra det. Var ska jag ställa den någonstans? Jag kan ta det. Ja, men den är rätt tung. Så. Är den? Ja. Hur var det med den starka damen? Din mans svägerska, sa du? Ja, Aina Engström är syster till min mans första fru. Ja, hon som dog. Ja. Aina har sommarateljé här, hon är skulptris. Berömd. Fråga henne. Är det där borta du bor, Inger? Ja, där är bruksgården. Det ser lite ruffigt ut invändigt, men Christian har lovat att renovera mina rum. Vi tar den vägen ner till er. Titta! En skenande häst! Det är Christians. Christian, hur gick det? Jo, det klarar sig nog. Du såg så hemskt ut. Är du säker på att du inte har slagit? Ja, lilla. Så du har sällskap? Får jag föreställa? Det är min man, kapten och fru Hillman. Jaha, visst ja. Det är ni som ska bo nere i Froms lillstuga. Välkomna till Holmfors, får jag säga. Tack. Usch, det ser otäckt ut det där. Ja, det ser tusan hur det gick till. Jag bara flög av. Ja, sadeln måste ha gått sönder. Ja, där har vi det. Sadeljorden brast. Du kunde ju ha slagit ihjäl dig. Ibland har man tur. Trevlig karl den där Christian. Och stugan verkar bra. Men du, vad tusan ska jag lägga skjortorna? Det här är byrån förstås. Hörru John, här är inte utflyttat än. Det är en del grejer kvar efter en dag. Grejer, vad då för grejer? Ja, det var böcker och småsaker och sånt och en del kläder. Ja, du kan väl stuva undan det någonstans. Ja, kom in. Goddag. Goddag. Jag förlåt att jag stör. Mitt namn är David From och det är jag som liksom är hyresvärd. Ja, så på så vis, ja. Jaha, mitt namn är Hillman. Det här är min kötsliga hustru. Ja, vi har inte hunnit upp och hälsat på er än. Ja, jag kom egentligen för att visa var källaren är. Källaren? Nej, men det var väl utmärkt. Då kan jag passa på att lägga ner de här flaskorna. Den är väl kall? Jo då, precis lagom för snapsen.
Men herr From, jag såg att det är en del saker kvar efter någon som har bott här förut. Ja, så är det det. Ja, vi kör väl inte undan dem? Nej, det var ändå meningen att de skulle flytta. Fröken Ann-Marie Hansson. Här är ett postförskott till henne sedan i måndags. Jaså? Från apoteket? Det måste säkert vara skönhetsmedel och sånt. Hon är nämligen själv bortrest och... Nej, vi kan lägga undan allt samman så kan hon hämta det själv. Ja, just det. Jag menar, vi har ju så gott om plats här så var har vi källaren någonstans? Ja, den här vägen. Alltså. Ann-Marie Hansson. Holmfors 3-5 svarar inte. Jag la in en del i hörnskåpet, men det här smycket tyckte jag var bäst att ta hit. För det är ju också Ann-Marie Hanssons, inte sant? Jo, det är det. Fru Hillman ska ha tack. Ja, jag trodde ju inte att herrskapet skulle komma förrän senare ikväll, så jag har inte hunnit städa undan allt. Det gör ingenting alls. Det är väl fröken Hansson som är disponentens sekreterare? Jaha, det är det. Har hon semester? Hon är bortrest. Bortrest. Svarta damen visade sig samma kväll Ann-Marie försvann. Svarta damen? Och hämnaren tar hon varje år. Hämnare? Det är forsen. Bryr sig inte om vad gamla Nanna säger. Fast hon är trotjänarinna där uppe på bruksgården så pratar hon så mycket strunt. Så hälften kunde vara nog. Ann-Marie liftade väl med någon bil till stan. Ja, man vet väl hur ung Enter är. Och kanske gav hon sig iväg för Björns skull. Åh ja. Vad det anbelangar så fanns det väl fler karar än Björn som hon hade trassel med. Kajsa! Kom ihåg att ni är bjudna på middag! Ja, jag kommer. God afton så länge. God afton. Björn. Björn, ja! Björn, vi får inte. Att gå så här och se dig och höra dig. Vi måste vänta. Björn! Vänta. På vad då? Du vet väl? Är jag sen? Tjenare Björn. Tjenare. Har inte Hillmans kommit än? De kommer nog snart. Om inte Ann-Marie kommer tillbaka snart måste jag skaffa en ny sekreterare. Ja, var kan Ann-Marie ha tagit vägen? Det blir otäckare och otäckare för var dag tycker jag. Ja, nog verkar det lite underligt. Det kan väl inte vara så att det är den där rymlingen? Rymlingen? Vilken rymling? Fors-Olle Andersson vet du. Fors-Olle, han som åkte fast för det där dråpet nere på bruket för en del år sedan. Har Fors-Olle rymt? Ja, visst. Har du inte läst tidningen? Titta får du se. De såg honom på vägen igår. Men menar att han skulle mött Ann-Marie i måndags kväll? Ursäkta, herrskapet Hillman har kommit. Tack Maria. Apropå det så hörde jag att du var ute för ett missöde i morse. Mhm. Du är redan kull över stenmuren nere vid banvallen, eller hur? Ja. Hur så? Nej, jag bara menar, hur gick det till? Du brukar inte rida omkull i första taget. Det var så enkelt. Sadeljorden brast. Konstigt. Så bra grejer som du alltid har. Välkomna! Välkomna! Det var verkligen roligt att ni ville komma.
Jag kanske får presentera, det här är min närmaste man, ingenjör Sandgren. Fru Hillman. Kapten Hillman. Vi tar väl en drink före maten, Christian? Ja, visst. Ja, då var vi framme då. Ja, skål då mina vänner. Skål. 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 Och jag hoppas ni får en riktigt trevlig semester. Tack. Och lycka till med livhanken. Ja, då väntar vi bara på min mans syster. Så ska vi äta sen. Ja, visst ja. Cecilia skulle komma också. Skål. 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 Så bra. Då blir vi jämna par. Ja, fru Hillman förstår att på den här gamla gården sätter man så ogärna udda vid bordet. Jaså, är ni så skrockfulla? Ja, det kan ju hända att svarta damen dyker upp. Vem är egentligen den här svarta damen? Jo, du har illa, fru Hillman. Svarta damen är vårt gamla familjespöke. En sorgklädd dam som varslar om död och olycka. Usch då, det låter ruskigt. Har fröken von Schilden sett henne själv? Jag tror ni inte min kära syster har sett i sina dagar. För du Sessa, är det sant som de säger att du har svarta damen inackorderad hos dig nere i skolan? Nåja, ännu har jag ju inte hört något barn springa och skrika: fröken, jag ser spöken. Men allvarligt talat så har jag verkligen sett svarta damen en gång. Och det var just här. I det här rummet. Här? Här? Ja, det var några år sedan. När det ännu var så likt här på bruket. Det var en kväll just vid den här tiden i augusti. Inger lilla. Har Inger flyttat bort fast det Bertas porträtt i alla fall? Jag talade med Christian. Han tyckte precis som jag. Jaså? Ja, då så. Hur var det nu med spöket, fröken von Schilden? Jag tror vi spar det till en annan gång. Ja, det finns ju mycket mellan himmel och jord. Jag för min del har aldrig träffat på något spöke som inte haft sin naturliga förklaring. Nej, jag tänkte ju säga det. Det här med svarta damen, kommer sig inte hela den historien av den där vackra änkan som bodde här för en del år sedan och som dog så mystiskt, som det heter. När var det? Ja, det måste ha varit minst 100 år sedan. Eller hur, Christian? Jo, det var visst någonting sånt där. Och i själva verket var det inte alls så mystiskt. Hon dog helt enkelt av arsenik i tapeterna, som så många andra. Men folk har undrat och pratat. Och så... Har vi bara inbillat oss att vi har sett henne då? Ja, Cecilia får alltid ursäkta mig. Men... Nej, ingenjör Sandgren får ursäkta mig. Just innan jag gick hit råkade jag träffa en person som hade sett svarta damens spöka. Kanske mitt på ljusa dagen, Kajsa. Nej, det var på kvällen. Och alldeles nyligen. Det var förresten samma kväll som Ann-Marie Hansson försvann. Ja, spöken och spöken. Det är väl dags för mig och mitt eget lilla spöke och tacka värdfolket för all trevnad här i bordet. Och om den här utsökta måltiden bara varit skenbar så lovar vi att vi ska gå igen i det här huset många gånger. Skål! Tack. Skål.
försäkrar fröken Maja. Jag är lika allvarlig som gamla Nanna då det gäller spöken. Säg mig, såg ni också Svarta damen den där kvällen som Ann-Marie Hansson försvann? Nej, men jag såg fröken Hansen, hon gick härifrån mot allén till. Hon verkar så rädd. Rädd? Ja, jag vet inte varför. Om ändå disponenten hade följt henne, då hade ju aldrig det här hänt. Men varför gjorde han inte det då? Nej, hon satt ju kvar där uppe och arbetade. Förresten, vad skulle han följa henne för? Hon är ju bara en vanlig kontorsfröken. Men jag menade om han ändå hade gjort det den här gången. Frun, var fanns hon då? Hon var ju på cirkus i Köpingen med unga ingenjören. Ja, det är ny giv. Hur gick det för oss? Uruselt. 2 straff. Båda maskarna gick åt skogen förr. Ja, du satt förstås med hjärtedamen du. Och spadedamen. Ja, båda två kan du inte ha enligt Kullbergssons system. Ja, jag borde ju ha räknat med det. En sån fruntimmerskar som Björn är. Kajsa, jag är rädd. Det är någonting som håller på att hända här. Vadå? Ann-Marie visste något, förstår du. Tack. Nå. Jag tror hon ville varna mig. Det verkar så i alla fall. Men vad skulle hon varna dig för? Ja, det är det jag inte vet. Men hon var så underlig en kväll. Hon sa att jag skulle akta mig. Så att det inte gick för mig som för hundvalpen. Nej tack. Vilken hundvalp? Ann-Marie hade en hundvalp, förstår du. Rätt som det var så var den bara försvunnen. Det var konstigt. När då? Det var i lördags. Alltså strax innan hon själv. Tänk om Ann-Marie hade upptäckt något farligt och blev tystad. Tänk på vad som hände Christian idag under ritten. Tänk om någon... Sex spader. Ja, jag redubblar. Antingen ser vi spöken mitt på ljusandaningen eller också är det verkligen en hund begraven. Men hörru, är det sant att det var någonting mellan Ann-Marie och Björn? Björn? Varför tror du det? Och jag förstår det är Dagmar From som har sagt något. Ja, det ligger nog inte riktigt till på det sättet. Jo, ursäkta frän, jag undrar bara vad vikningen ska serveras. I matsalen naturligtvis, som vanligt. Så jag ville bara fråga. Nå, vad tyckte du om Björn? Jo, för all del. Men det festligaste var väl ändå det där gamla familjespöket. Svarta damen menar du? Nej, Cecilia, fröken von Schilden. Nå, ja, festlig. Jag tyckte hon verkar ganska rar. Märkte du hennes sätt mot Christian? Ja. Nästan som en mor. Ja, styrmor till Inger i så fall. John! Titta! Försök att resa ett tält själv du. Ensam. Så får du se hur lätt det är. Ja, det är en sak. Men vad i all fridens namn gör du här? Hörde du inte att vi inte ville se det på 3 veckor? Jo, men så kom det där med fjärilarna. Fjärilarna? Ja, just fjärilar. En annan är väldigt intresserad av just sånt. Och så fick jag höra talas om en sort som bara fanns här uppe i Holmfors. Nej, vad säger du Freddy? Bara här i Holmfors? Ja, visst. God kväll. Vad heter den då? Vad den heter? Vad den heter, ja. Den heter... Ja, jag har antecknat någonstans. Och så har jag en sån där fjärilshov också, vill ni se? Så minsann inte visste jag att du var lepidopterolog. Ja, just det är ju precis vad jag är det. Snälla John, det är bäst att du hjälper lepidopterologer med tältet så inte det fladdrar åtminstone. Ja, kom ska jag hjälpa dig. Du John,
Det där med fjärilarna, det var bara snack förstås. Jaså? Och vad är görningen? Ja, semester Freddy. Härlig semester. Så du har inte märkt något då? Ja, ingenting annat än att en viss jänta råkar vara försvunnen. Aha du. Bodde förresten uppe i våran stuga. Aha du. Aha och aha. Va? Finns väl 1001 oskyldiga förklaringar till det. Inte för Kajsa. Hon tog med sig pistolen förstår du. Jaså, ja, hon skulle väl ha den att skjuta spöken med då kanske. Svarta damen eller vad de heter. Svarta damen. Ett spöke på riktigt. Ja. Du Jan, får jag bo upp i stugan va? Du tältar. Lilla vän, sover inte du? Nej, jag kunde inte. Hur är det, Christian? Ja, inte värre än vanligt. Bara lite mer ont om tid. Om du ändå ville sälja bruket. Du har ju ett bra anbud nu. Ja. Och vad skulle jag kvar om jag sålde det? Jag ber dig, Christian, sälj det. Jag trivs inte här. Jag tror att om vi bara kom bort från Holmfors skulle allt bli som förr mellan oss. Nej. Och det vet du lika bra som jag. Har du sett dem där? Sett dem. Jag har dammat av dem, jag har hängt dem rätt och jag har varit rädd för dem. Rädd? Min far, min farfar, min farfars far. I över 200 år har släkten von Schilden suttit på Holmfors. Och jag skulle ge tappt och sälja. Det är inte att ge tappt, Christian. Tiderna är annorlunda. Sälj det. Nej, har jag sagt. Du begriper inte det här. Godnatt. Godnatt. Goddag. Var kan jag träffa verkmästare David From? David From. Kom! Det blir ingen ordning på det här stället förrän bolaget har övertagit det. Och när den dagen kommer så har det sån där manschettjobbare som gör sangren inte så mycket att säga till om. Och vad disponenten själv anbelangas så... Hej! Är det inte fru Hillman som kommer att hälsa på? Fru From bad att jag skulle ta med det här matpaketet när jag ändå skulle åt det här hållet. Ja tack, det var hyggligt. Erik, ta och chilla ner till kafferummet med det här. Jaså, det är så här det går till. Jag har alltid undrat hur man gör brädor. Ja, titta sig omkring bara. Ja, hur är det annars i stugan? Jo tack, vi trivs väldigt bra. Men det är ju det här med Ann-Marie Hansson, fast det angår ju inte mig förstås. Men henne behöver väl inte fru Hillman oroa sig. Men i alla fall, borde man inte göra någonting härifrån? Göra någonting? Vadå? Det här med att hon ska vara bortrest, det stämmer inte. Hon packade inte och kom inte hem till stugan på kvällen. Nå, en sen då? Herr From, har ni aldrig tänkt på att det kanske var någon som tog livet av henne? Tog livet av henne? Nej, det har du verkligen aldrig tänkt på. Men hur vill ni förklara det då? Vet jag. Det skulle kanske reta vara jag som tog livet av henne, va? Det har jag väl aldrig sagt. Kommer hit och påstår att hon inte är bortrest. Att det var någon som tog livet av henne. Ta ut det språket! Vänner ni mig! Stopp! Stopp! Det var visst väldigt nära att det hade blivit bräder av mig också. Tack. Ja, det såg ganska farligt ut det där. Förresten så var jag ute och jagade änder den där kvällen. Om fru Hillman vill veta. Stig!
förlåt. Jag tog fel. Jag trodde ni var en som jag känner. Ann-Marie Hansson. Ja, just det. Alltså, är vi så lika varandra? Ja, inte på nära håll, det ser jag nu. Men jag tror ni har likadan jacka som hon. Jag kanske får presentera mig. Mitt namn är fru Hillman. Jag är sommargäst här. Sonja Svensson, tack. Känner fru Hillman verkligen inte igen mig? Nej. Jaså, inte det. Morgondag. Morgondag? Ja, morgondag. Tvåla in skönheten, alla filmstjärnors tvål. Jaså, inte det inte. Nej, det här då. Ni vinner i längden med BH:n Sofia. Och ni är fotomodell? Ja, just det. Tänk, annars brukar alltid folk vända sig om och säga, titta där går hon som är morgondag. Är ni också sommargäst här? Både ja och nej. Jag arbetar som modell för en skulptris. Hos Aina Engström? Ja, visst. Men jag tror jag ska sluta. Åh, hon är så tröttsam så ni anar inte. Och det här med Ann-Marie gjorde henne nästan galen. Hur så? Ann-Marie har väl inget med fröken Engström att göra? Att hon har ju. Hon står ju också modell för Aina. Fast varför begriper jag ju inte. Vad har hon att komma med? Inte ett skvatt. Kanske en själ? Vadå? Själ? Mm. Ja, det skulle vara det då i så fall. Elegi heter det hon står modell för. Elegi? Den skulle jag gärna vilja titta på. Följ med då, jag ska ända dit. Tack. Grann fjäril det där, va? Synd att du inte har din lepidopterologiska hår med det. Hörru, sluta med det där larvet, va? Om du skulle ta kila efter dem. Vadå? Jag sa om du skulle ta kila efter dem, så här. Ja, just det, så det, just det. Och se till att inte Kajsa skjuter sig i benet med pistolen. Pistolen? Pistolen. Just det, pistolen, ja, just det, så det. Jag kallar den elegi. Jag vill göra något eteriskt. Ann-Marie var precis den människa jag behövde. Var? Ni låter som om Ann-Marie inte finns längre. Som om hon vore död. Ja, det är klart hon är död. Fullständigt död. För mig. Jag tittar bara. Mitt i allt samman så nära fulländningen som jag aldrig har varit. Och så försvinner hon bara fullständigt puts väck. Det är nedrigt, det var det. Kommer aldrig få liv i det där med. Sonja, är du klar snart? Ja, jag kommer. Från det ena till det andra, fröken Engström. Jag hörde talas om att bruket ska säljas. Säljas? Ja, om det vore så väl ändå. Men så länge Christian och Cecilia sitter och räknar förfäder så får vi där stället hellre ruttna ner än att jag skulle få ut mina pengar. Jaså? Fröken Engström har också pengar i bruket. Sonja, håll påsen. In med ändan. In! In! Pengar i bruket, ja. Förra gången jag var på fallrepet så räddade min rika syster alltsammans. Nå! Du skulle ha sett vilka balkonger och vilka spirer. Dina lepidopterologiska iakttagelser kan du behålla för dig själv. Men fortsätt med Aina, sa hur många miljoner hade hennes syster satt in? Över 2. Aha. Och så finns det ett knasigt testamente, från systern alltså, som säger att den där lerknåderskan ska ha alla pengarna ifall Christian säljer bruket eller dör före henne. Ja, värst. Då förstår jag varför disponenten inte är så pigg på att sälja. Ja, visst. Alltså han skulle få nöja sig med spottstyver på ett par 100 000. Och resten skulle gå till Aina, va? Ja, jag förstår. Disponenten har användning för pengarna till bruket. Aina har bruk för pengarna. Vadå? Ja, just det, just det. Förstår bara inte vad Ann-Maries försvinnande har med den här saken att göra. Ta den där. Men, vad ska du gå?
Vad har du för dig då? Letar du mask? Usch, vad skrämde. Men varför smyger du omkring här? Får jag den? Du menar beviset för att det var här som Ann-Marie träffade spöket? Ja, du tjatar om spöken. Jag trodde du var här på semester, ja. Ja, absolut. Hör du, den här grejen blev tappad senast i morse. Aha. Titta själv, bara lite dammig. Inte det minsta jordstänk efter skyfallet i natt. Den store Sherlock. Men jag tyckte det var lustigt. Ja, om Christian var försvunnen då skulle jag tro på mor, men en flicka som Ann-Marie. Nej, nu går jag och badar. Hej! Ja, gå och bada du. Hej. Får jag en ask aromatika? God dag. Nej, men fru Hillman, god dag. Jag undrar om ni har några halsband som jag kunde få titta på. Ja, vi har ju inte så stor sortering förstås. Jag hade tänkt mig någonting sånt här. Nej, sådana har vi inte. Nå, hur går det med min aromatika? Jag hittade någonting liknande bland Ann-Maries saker så jag trodde hon kanske hade köpt det här. Får se. Ann-Marie? Det har jag aldrig sett henne ha. Nå, äntligen. Det är snyggt, inte sant? Men är det inte keramik? Ja, då tror jag att jag vet. Fråga Aina Engström. Skulptrisen. Hon brukar visst hänga på sig sånt där. Jaha. Tack då. Jo, fru Hillman. Ja? Jag hörde maken berätta att han tappade humöret i morse. När fru Hillman var så snäll att gå ner med matpaketet till honom. Det var inte så farligt. Han missförstod mig nog. Ja, det gjorde han nog. Ja. Adjö. Adjö. Karameller. Karameller, jaha. Hej lilla vän. Hej. Vad sa Aina för någonting då? Du skulle ha hört så arg hon var för att Ann-Marie försvunnit. Ja, det var väl bara som den där fröken Michelangelo låtsades det. Du ska säga att hon har nog bakat in Ann-Marie i leran precis som den där hönan. Så förfärligt rolig du är. Ja, inte sant. Och i förrgår så hade hon väl hundvalpen till middag. Hoppsan. Titta. Lilla gubben. Gå och sätt dig där ute du va? Det är nog bäst det. Så ja. Det är upptaget. Upptaget? Vem är det? Så ja. Jo, då, lita på mig, fröken lilla. Träd in en bild så slåss tidningarna om den. Från pin upp till kyrkorådets medlemsblad. Så ja. Cheese. Cheese? Cheese! Cheese! Behåll det, va? Ja, jag vill ju helst in i året runt förstås. Året runt? Och jag som hade tänkt mig en bildsida i Life. Cheese. Cheese! Hörru Fredrik, det är telefon från Hollywood. Det är Sofia Loren, ska jag be henne vänta? En sak i sänder. Hej då flickor, ha det så trevligt. Hej. Får du lov att vara en cigarett? Tackar som bjuder. Jag hoppas det inte händer damerna någonting. Hörde att disponenten var ute för en olycka häromdagen. Dessa här har också hört det. Säg, hur gick det till då? Brast sadeljorden så där utan vidare eller? Nej, så där utan vidare var det nog inte. Det verkade mera som någon hade varit framme med en kniv. Alltså ett rent attentat emot disponenten? Ja, det ser inte bättre ut. Men vem kunde ha gjort det då? Ja, inte vet jag. Men den har man aldrig haft någon glädje av. Bara sorg och elände. Vem talar herr Andersson om? Fostersonen min. Fors-Olle, de kallar han. Han som har rymt, vet inte han det. John! Jag skulle nog tro att det är han som har varit framme den här gången också. Fors-Olle. En slyngel har han alltid varit. Ja! Just det, ja. En slyngel har han alltid varit. John! Titta på du se. Nej, alldeles död.
Kom Freddy. Vad tusan gör herrarna här egentligen? Ja, vi får verkligen be om ursäkt, fröken Engström. Vi kommer kanske lite oledligt. Ja, det gör ni verkligen. Jag har just lagt min blommask och vill sannoliken vara i fred. Jaha, det förstår jag så väl så. Saken är den att jag är så intresserad av konsthantverk. Och så har jag hört sägas att ni skär leder och gör keramikhalsband och... Ja, så verkligen. Då har allt kapten Hillman hört fel. Ja. För jag är inte hantverkare utan jag är konstnär. Och nu vill jag banne mig ha min skönhetssömn för mig själv. Så varsågod och försvinn. Ut! God middag, fröken Engström. Ut! Hon behöver all den sömn hon kan få. Kan du tänka dig henne som spöke? Va? Ja, i ett jordgubbsland. Du, har du tänkt på en sak? Ja. Stanna, jag kan inte tänka när jag går. Vad var det? Jo. Anta att Ann-Marie gömmer sig någonstans. Ja. Att hon ligger bakom alltsammans. Smyger fram, hämnas, du förstår? Nej. Nej. Vad gör Christian i Stockholm? Säljer han bruket? Nej, tvärtom. Han försöker låna pengar för att fortsätta. Tror du han lyckas? Jag lyckas han inte den här gången så försöker han en gång till. En gång till, en gång till. Du trivs inte här? Men du älskar väl honom? Inger. Det här nya sättet tar ju dubbelt så lång tid. Det gör det visst inte. Gör som jag säger bara. Ja, men det kan väl ändå ingenjören begripa? Var du verkmästaren? Jag är trött på ett förbannade snack. Följ mina order. Ja, ta inte till så stora ord, ingenjör. Vad sa ni? Jag sa att ingenjören inte skulle ta till så stora ord. Rätt som det är så blir det nog ett och annat som ni får svara för. Vad menar ni? Hon blev väl för obekväm till slut. Ann-Marie. Vad i helvete säger ni, Karl? Hej Björn. Hej Björn. Hejsan flickor. Alltså ni är ute och motionerar kusarna. Ja, eller de oss. Inger. Sa Christian någonting om när han kommer hem? Nej, jag vet faktiskt inte. Ikväll någon gång. Fint. Då ses vi allihop på dansen. Hej då. Hej. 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 Nej men titta, där är ju Inger. Ja, visst ja. Hejsan, Inger. Hejsan. Ja, du håller hus hela kvällen då? Jag väntar på Christian.
Men han måste ha blivit försenad in i stan. Och var är Björn? Björn, han skulle jobba över med en sak, sa han. Han kommer väl snart. Ja, vore väl synd annars. Nej, tack, jag vet jag har semester. Vals! Får jag lov kanske? Det får man. Försenad sånt. Men Christians bil är ju hemma, jag såg den ju i garaget. Men han kanske inte tog bilen, han kanske åkte tåg. Ja, det är möjligt. Så det konsten är bara att ha en bra manager, förstår du. Jag menar, en sån där med kontakter och sånt. Sen är din lycka gjord, förstår du. Ja, jag tror nog snarare det är Freddys lycka som är gjord. Va? Nej, men varför så cynisk mot en ung spirande kärlekssaga? Ta den där tv-bönan, vad det var nu hon hette. Först en helbild i Veckorevyn. Och sen tjogtals med filmroller. Nej, håll det till mig du, Sonja lilla. Tänk, jag kände en gång en kille som var poet. Men sa du, poet? Vad är det för kvick med det då? Han snackar så underbart om stjärnor och sånt. Kan inte du snacka så? Det är så stämningsfullt. Jo, visst kan jag det, ja. Jag har skrivit massor av såna där verser i min dag. Den här till exempel, den skrev jag igår, sen jag hade träffat dig. Dina ögon är och eldar för din heta ungdoms skull. Åh, Freddy, underbart. Mera. Mera? Jag kan inte mera utan till. Men jag har skrivit massor som jag har i tältet. Vi kan gå dit om du vill. Och du har skrivit det bara för mig? Ja. Åh, Freddy. Ja. Freddy! Ja, vad är det? Det var någon som rörde sig. Som ett spöke. Vadå? Där borta bland träden. Bland träden ett spöke? Nej, det menar du väl ändå inte? Jag tog väl fel då. Ja. Men fy vad otäckt det var. Du kom så går vi och dansar, va? Nej, vi går till tältet. Jag vill dansa. Ja, men jag vill gå till tältet. Kom! Absent friends. Vad håller alla människor hus egentligen? Ja, de är ju borta allihop. Och om vi skulle gå hem, eller vad säger du? Ja, det är nog lika bra. Ja. Titta, där har vi ju Freddy. Tjena, Managen, har du sett din fru från Schilden? Eller Björn? Du, jag är ledig ikväll, så du.
svarta damen mördar disponenten nere vid forsen. Jag hann inte fram i tid. Men jag såg svarta damen. Ja, han måste ha stått här en bra stund. Hur så då? Ja, det ser väl fjärdingsman själv. Han har ju rökt 4 cigaretter. Och bara halvrökta. Han måste ha varit nervös. Han kanske stod och väntade på någon. Vad är det där för någonting då? Jag hittade den där borta. Hitta? Jaha, det får skildenska vapnet. Och blod också. När tänker ni börja dragga? Jag har larmat landsfiskalen om det. Säg fjärdingsman. Kan den här hjälpa er på något sätt? Den låg här på marken. En klack till en damsko. Den låg där borta halvt nedtrampad i marken. Jag snubblade över den. Svarta damens. De gör verkligen sin sak ordentligt. Ja, men här. Det kan väl vem som helst begripa att om de ska hitta Christians lik så får de väl dragga längre ner. Han kan väl ha fastnat i botten i någon gammal trägren, några stenar eller någonting sånt. Bara höra om det var något jag kunde göra. Det var snällt av dig, Anna. Du har kanske redan förstått. Om Björn och mig. Ja, kanske. Det är en sjaskig historia, Kajsa. Och ändå kan jag inte ångra det. Anade Christian någonting? Jag kan göra det ännu sjaskigare. Christian sa aldrig någonting. Men jag visste att han visste. Och ändå fortsatte komedin. Det är avsvärt. Det är precis som om det var mitt fel. Men inget så får du inte tänka. Christian, han... Kajsa! De har hittat någonting. Jag springer ner, stanna här du. Nej, jag följer med dig. Vad är det som har hänt? Strypt. Måste ha legat i vattnet i flera dagar. Ja, det har hon säkert. Vad var hon hette nu igen? Ann-Marie Hansson. Hon var sekreterare hos disponenten. Och nu är de båda borta.
Jag ska bara göra ordning lite varm mjölk åt dig. Hjälp henne upp så länge. Just. Såg du skafen som Ann-Marie var strypt med? Ja. Jag tyckte att det liknade din. Det var det också. Det var min skaff. Jag förstår bara inte hur. Jag har inte gjort det. Du förstår det väl, Björn? Inger! Olyckan över bruket. Hämnaren tar oss. Ja. Var finns det en tekopp någonstans? Där. Kajsa, kom! Inger har svimmat. Kommer hon sig? Skorna? Ja, jag ska hjälpa dig. Nej! Utanför dörren. Skorna. Måste jag yra? Han är inte snudd på båten ens, han åker ju bara iväg. Hej, Jan. Hej lilla vän. Vad gör Jan? De försöker ta reda på var de ska dragga någonstans. Det här är ju förskräckligt alltsammans. Hur mår Inger då? Han verkar fullständigt chockad. Stackars människa. Det sa jag redan när sadeljorden brast. Det är Forsolle de kallar. Den slyngeln, den dåren. Och det här, det är hans verk det med. Så ta mig jäveln så sant jag sitter här. Han talar visst om attentatet mot Christian. Ja, och Forsolle, stallgubbens fosterson du vet. Vad du har hunnit ta reda på. Ann-Marie död och Christian död. Nej, det var nog ingen spöke på ljusa dagen den här gången. Du hade alldeles rätt. Kajsa, det var väl ändå inte så att Inger gick och haltade då hon kom tillbaka från dansen? Ja, jag menar utan klack. Men snälla Jan, polisen tror att den där klacken inte alls har med mordet att göra. Titta, nu ska ni se att det blir regn bara för jag har tvättat. Ja, det är väl slut med det vackra semestervädret också. Nu är nog mördaren fast, ska ni se. Vad säger fru From? Ja, det var som David trodde. Polisen har hittat brev i Ann-Maries ficka. Nej, vad då för brev? Ja, först så var det de där breven som hon skulle posta den där kvällen. Och de var det förstås inget märkvärdigt med. Men sen låg det en lapp till i hennes klänningsficka. Från Björn. Björn! Kan inte landsfiskalen fatta vad jag säger?
Jag ville helt enkelt tala med Ann-Marie om en sak. Vadå? Det var en rent privat sak. Privatsak? Jaha. Ja, jag ville tala med henne i alla fall. Jag kom in i hennes rum där han brukar sitta och arbeta, men hon var inte där. Så jag skrev en lapp på hennes skrivmaskin. Jaså? Ja, den där lappen! Men sen hörde jag att hon skulle arbeta över på kvällen, så jag glömde bort allt sammans. Och sen då? Sen? Ja, fru von Schilden och jag, vi åkte in till cirkus i Köpingen. Var det någon som såg er där? Ja, tältet var så gott som fullsatt. Men jag kan tyvärr inte namnge någon. Vi träffar inga bekanta. Det var synd det, ingenjör Sandgren. Men Björn, den där trollkonstnären som vi så gärna ville se, El Camora. Ja. Vi får praktiskt taget dit bara för att titta på honom. Men numret var inställt. El Camora kom aldrig. Strax lite bättre, fru von Schilden. Ja, då får jag tacka för upplysningarna. Ni finns väl hemma ifall det skulle vara något mer? Naturligtvis, landskap. God middag. God middag. Knipa? Hur menar du då? Ja, den där idiotiska brevlappen är ju min egen förbannade dumhet. Men tänk på Ingers skav som Ann-Marie ströps med. Va? Vad säger du? Är det sant? Ja, kan ni fatta hur den hade kommit dit? Jag har inte ens saknat den. Och du är alldeles säker? Ja, visst. Jag tog ju den över från Paris i våras. Ja, det var ju onekligen en knipa. När hade du skafen sist, Inger? Jag minns inte, det kanske var på tennisplan. Vet du vad jag tror? Tillfället gör tjuven, heter det. Anta att mördaren tog skafen i ren avsikt att utpeka Inger för mordet. Och vem skulle denne infernaliske mördare vara? Vem tror du själv? Vem har mest nytta av mordet? Vem är det som nu kan få ut sina miljoner ur bruket? Du menar Aina? Aina? Förlåt frun, men nu är kaffet serverat. Och så tände jag brasan som frun hade sagt till mig om. Tack, Maja. Tycker inte ni också att det skulle bli skönt med en brasa en sån här ruskig kväll? Om man visste varför hundvalpen försvann så hade man nog gåtans lösning. Ja, där har vi en bit i pusslet. Säkert. Men ja, jag kan mycket väl tänka mig Aina både släpa iväg med Ann-Marie och slå ihjäl Christian som har misslyckats med det där med sadeljorden. Men vad tusan kan hundvalpen ha gjort för ont? Det är sant, John. Varför ska jag krångla till det hela? Den enklaste förklaringen brukar vara den bästa. Fors-Olle och hans hat till bruket.
Rycker det in eller vad är det? Nej, det är nog bara spelet. Hör du, Kajsa lilla? Mm. Vet du vad jag sitter och tänker på? Nej. Det värsta av allt vore om det vackra semestervädret skulle komma tillbaka. Nå, hittar du någonting? Inte så mycket som en askflaga fanns kvar. Vad pratar ni om? Vad då? I spisen. Uppe på bruksgården naturligtvis. Vad letar du efter där? John sa att det skulle finnas ett par skor kvar där. Nej, det sa jag inte. Jo, det sa du visst det. Jag sa resterna. Aha, jag förstår. Den där underliga lukten från brasan igår kväll. Just det, av bränt läder. Men snillrik som jag är kommer jag att tänka på det först i morse. Snälla John, du tror väl ändå inte att Inger? Ja, eller Björn. Ja, jag skulle ju aldrig ha gjort om jag varit som dem. Så där fullkomligt huvudlöst. Men faktum kvarstod att det var rensopat. Ja, det är rätt Kajsa lilla. Gå och fråga henne nu. På ditt eget lilla vis. När jag fick se mina gamla skor utanför dörren så blev jag ju alldeles ifrån mig. Så var de försvunna och så fick jag se dem ligga och brinna in i brasan. Och det blev en sån chock för mig så jag kunde helt enkelt inte säga något. Och Björn? Men Björn hade fått för sig att det var jag som hade lagt dit dem. Så teg han för min skull. Du tror mig väl? Du och Björn har säkert rätt. Det är naturligtvis någon som hänsynslöst lägger ut indicier mot dig. Frågan är bara vem? Jag bara den stora El Camura. Ingenting här och ingenting där. Det ärade publikum kan själv övertyga sig. Ja. El Camura trollar och trollar. Och plötsligt var det 3 kronor i handen. Du var med en fin trollkarl. Vad har du lärt dig de där konsterna? Jag kan mycket mera. Lärde jag mig måndags då jag var inne på cirkusen i Köpingen. Av El Camura? Ja. Nu skojar du väl? Han uppträdde ju inte där. Att han gjorde ju. Ja, det stod i tidningen att han inte skulle komma dit. Men det gjorde han i alla fall. Ja, Pelle fick en hel spänn av El Camura för han blev borttrollad. Inger, vänta. All right, Kajsa. Björn och jag var aldrig på cirkusen i måndagskväll. Vi körde in på en sidoväg och satt och pratade istället. Jag förstår att jag inte kunde säga det. Jo, det är klart. Men Då kan du väl aldrig mer tro mig. Kajsa! Ja, vad skriker du för? Ska du inte följa med och fånga kräftor ikväll i alla fall? Nej, men du kan hjälpa mig med konservbristen istället. Jaha. Kom in! God kväll. God kväll. Jag kommer just att tänka på en sak. Jaha. Kapten Hillman är visst väldigt intresserad av vad som sker på bruket just nu. Jag? I varje fall så var ni hemma hos mig och pratade en massa strunt om att skära i leder och keramikhalsband. Ledret är den där sadeljorden, men halsbandet, vad har ni det? Här, fröken Engström. Det var värst. En länk som har tappats. Var har ni hittat den? Känner ni igen det? Det är Ingers halsband. Ingers? Den låg vid ett träd i allén. Allén. Där ser ni. Inger. Halsbandet gick väl sönder när hon ströp Ann-Marie. Ja, nog har en motiv så det räcker. Henne kan ni förstås inte tänka er. Henne är ni kontra 7 med och äter middag med och har trevligt. Det är bättre att misstänka mig för att jag vinner på Christians död. Men akta er.
Lägger inte i saker som inte angår er. Så upprörd hon var. Nästan rädd. Jag trodde att hon kan ha haft tillfälle att mixtra med skorna. Ja, visst. Vem som helst kan ju vara där. Det var ju hon som fann klacken. Titta fjärdingsman, en avbruten damklack, den ska ni titta närmare på. Ja, ungefär så där. Ja, men alla dessa spår mot Inger. Ingers skor, Ingers halsband. Vad ska man tro, John? Håll dig till vad vi vet. Vad då? Att Björn lät skorna brinna upp. Kom nu ska jag hjälpa med den där konservbrytaren. Stanna där ner. Snälla ni, vad är det? Vad vill ni? Jag tänkte inte på att det var så sent. Vad vill fröken Engström? Jag kom helt enkelt för att be om ursäkt för sist jag var här. Jag var alldeles ur gängerna och tänkte inte på vad jag sa. Det gjorde ingenting. Jag ser att fru Hillman är beväpnad. Ja, det skadar nog inte sån här dag. Nej, man kan ju aldrig veta. Ja, godnatt då. Förlåt att jag störde. Godnatt. Kajsa! John, vad gör du här? Fånga kräftor ser du väl? Nog fick du några där. Nej, inte ett liv. Frånstod en rullgardin 11-tiden och sen dess har varit tyst. Är du alldeles säker? Nej, inte alldeles. En revlig. Jag kan ju ha fler utgångar. Du själv då? Vad gör du ute mitt i natten? Ja. Jag fick bara en liten visit av Svarta damen. Om det kan intressera dig. Svarta damen? Vad menar du med det? Aina. God morgon. Morgon. Så tidigt på morgonen och redan i selen. Ja, jag ligger bara och latar mig. Man måste ju ta vara på stunderna mellan regnskurarna. Jaha, och Aina Engström håller hon på att göra sig odödlig. Nej, inte vad jag vet. Inte där i alla fall. Är hon inte hemma? Hon beställde mig hit till klockan 9. Huset tomt. Ja, då kanske man ska ta sig en titt på mästerverken då. Om vi får. Ja visst, gilla på bara. Jag undrar var hon har de svarta trasorna någonstans. Ja, du låter blodtörst. Kan hon verkligen vara så infernaliska? Med hennes starka motiv så måste hon ju helt enkelt försöka kasta skulden på någon annan. Nå, vad tycks?
Ja, det är någonting som fattas. Ja, det är inte för 5 öre liv i dem. Och allra sämst är den där som har gjort av Anna. Eländig. John! Aina Engström! Är hon... Ja. Död. Mördad. Jag borde ha begripit det. Mördad? Ja, men hon rörde sig ju. När likstillheten kommer snabbt så upphör den också snabbt. Var är telefon? Där. Var? Där. Hallå ja. Hallå? Hallå ja. Ja, hallå fröken. Snälla fröken, får jag polisen? Men fort. Vänta här. Ja, kommissarien. Så. Tjenare, Hillman. Tjenare, Örgren. Det var väl roligt att du kommit hit så det blir lite fart på polisarbetet. Och du själv? Enbart diskning? Jag ber få upplysa kriminalkommissarien om att jag har semester. Lägg av det där, va? Jag vill höra allt du vet om de 3 morden. Ann-Marie Hansson, Christian von Schilden och Aina Engström. Ja, ett litet nätt hattrick, va? Vad vet du om det? Ja, lika lite som du. Ja, men du känner ju dem upp på bruksgården. Unga ingenjören och unga änkan. Alltså de? Ja, de har klott oss i bridge ett par gånger, men därifrån till att begå mord. Hörde, hur har du det med rymlingen Fors-Olle Andersson? Hur har du det själv med svarta damen? Jo, tack. Hon skulle nog göra sig en officiell rapport till polischefen, va? Men det är nog mystiskt med det här. Vi har fru von Schildens skaf om halsen på flickan, Ann-Marie. Ja. Vi har en brevlapp från unga Björn. Och vi har en klack som kanske bröts av när disponenten mördades och kastades i hämmaren. Och en trollkarl på cirkusen i Köpingen i måndags kväll. Som inte skulle uppträda, men gjorde det ändå. Medan ett visst ungt par satt i en bil på en avtagsväg och åt äpplen. Och så har vi... Keramiklänken. Och en hundvalp som förgiftades av arsenik. Och begrovs. Arsenik? Har ni hittat hundvalpen? Tiken spårade, vi grävde och det var ingen tvekan om giftet. Men vad vi inte har fått tag i, det är mordvapnet på Aina. Så om du ser en blodig bildduggarklubba som ligger och skräpar någonstans så hör av dig. Ja. Nu är det färdigt. Vad är det, Johansson? De har spårat Fors uppe i Oviken, 12 mil härifrån. Han gjorde ett nytt rån och stack sin väg igen. Ja, jag kommer. Hörru du, jag lägger vamparna på Fors-Olle. Så kan väl du vara bussig och stämma träff med svarta damen, va? Ja då, hon kommer säkert att bjuda på arsenikmiddag. Hej då. Arsenikmiddag? Hej, vänta! Arsenik. Arsenik? Du John, jag har ordnat blommor till begravningen. Du följer väl med till kyrkan? Ja, men först måste vi åka ner till posten och hämta ut det här postförskottet. Postförskott. Åh, du menar det som Ann-Marie hade fått från apoteket? Ja, just det. Och tur har vi, hon har skrivit på det innan hon blev mördad. Men vad ska vi med det till? Operation Hundvalpen. Nå? Vad var det för någonting, ja? Ja, Ann-Marie har tydligen skickat in ett prov till apoteket för analys. Och det här är svaret mot 10 kronor och 50 öre. Och risk för åtal för undanhållande av bevis, va? Ja, jag försökte ge sin Örgren tipset men han bara drog åt Hälsingland. Hur låter analysen? Ja, läs själv. Vetemjöl, vatten och arsenik. Det är ju kolbullar. Det är förgiftade kolbullar. Eller något klister som någon skulle komma i. Klister. Klister.
som spelar. Kom. Jo, kapten Hillman. Ja. God dag, fröken von Schilden. God dag. Jag måste få tala med er. Det är ju förskräckligt här. Aina Engström nu också. Vet polisen fortfarande inte vem mördaren är? Ja, jag vet bara att de fått upp ett färskt spår efter Fors-Olle. Nå, kanske man äntligen kan få vara i fred för konstaplarna då. Ni kan inte ana hur de har burit sig åt. Inte den minsta hänsyn till min djupa sorg. Jag sa till dem att jag hade vakat hela natten till idag. Samman med provinsialläkaren hos en sjuk. Men tänk att de trodde mig inte. Inte förrän de hade frågat doktorn. Som om jag skulle ljuga. Ja, det är ren rutin. De gör bara sin plikt, tyvärr. Men tänk om fröken von Schilden kunde hjälpa oss med en sak. Ja, så gärna, så gärna. Bara jag kan. Jag undrar om det är någon här på bruket som använder arsenik. Arsenik? Det vet jag inte, hur så? Ja, vi hade tänkt utrota några råttor. Varför inte tala med From om det? Förresten, de använder väl arsenik nere vid sågen för att impregnera telefonstolpar. Det vet nog Björn. Det är nog det bästa råd jag kan ge er. Vänd er till Björn. Advokaten menar alltså att jag skulle få Ainas andelar i bruket också. Ja, jag förstår. Ja, jag har ju tänkt sälja under alla omständigheter. Men som advokaten förstår så orkar jag inte tala affärer just nu. Nej, det får det vara ett tag. Ja, just det. Adjö, advokaten. Låt mig. Ja, visst. Hörru, Inger. Kajsa har någonting som du saknar. Ja, det tror jag säkert. Vad menar du? En länk till ditt halsband. Länk? Jag har inte tappat någon länk. Det är i alla fall samma sort. Det är det ju. Hur? Har du någonting emot att jag tittar lite närmare på ditt halsband? Nej, naturligtvis inte. Jag förstår. Vad är meningen? Har du lagat det nyligen? Lagat? Det har aldrig varit sönder. Ja, men det har blivit lagat. Titta. Den här länken skulle ha suttit där. Var hittar du det? I allén. Det var ju där man tror att Ann-Marie. Där ser ni, det är samma sak om igen. Mördaren tog bort länken, satte ihop halsbandet igen och la ut spår mot mig. Nej, men ni tror mig väl, det är inte jag, det måste vara mördaren. Hon vill ha mig fast, hon försöker skrämma mig, hon... Förut sa du Aina. Vem säger du nu? Förlåt mig, Jan, förlåt mig. Jag är alldeles slut, jag har inte fått sova på flera nätter. Det är som om någon försökte skrämma vettet ur mig. Jag kan inte förklara det. Det finns aldrig någon och ändå är det någon som... Men Inger, du menar väl ändå inte att... Jo, finns det något som heter spöken så finns det här. Ja, jag förstår att ni inte tror mig. Men vad kan det vara annat än spöken? Huset är låst om nätterna, jag ser själv till det. Och det är bara jag och Maja och gamla Nanna som bor här. Men så fort klockan har slagit 12 så börjar det. Svarta dam. Ja. När blir det min tur? Och då slipper jag förstås alla bekymmer om pengarna. Och så är det bara Cecilia kvar. Cecilia? Ja, jag kan inte hjälpa det. Jag tror att det är hon. Hon dödar oss en efter en för att komma åt pengarna.
Det är bara det att hon råkar ha vattentätt alibi. Är det nu som den berömda damen ska visa sig? Ska vi inte tända flera lampor? Jan! Så lugn flickor, ingen panik nu. Allt har sin naturliga förklaring. Sådär ja. Nej, lampan den var förstås trasig och så gick det väl en propp. Jag ska gå ner och ordna det där. För du Inger, den där metatavlan, det är väl i köket som den sitter? Ja visst, men... Skulle svarta damen komma så ber det sitta ner och vänta så länge. Jag är rädd, Kajsa. Ja, det var förstås bara en propp, men det går nog lätt att ordna. John är strax tillbaka, ska du se. Var är tändstickorna, Kajsa? De ligger väl på bordet? Nej, de ligger inte här. Nej, visst, John tog dem med sig. Kan du inte tända min cigaretten? Ja, jag röker inte. Men du har ju själv en tänd cigarett. Men det har jag visst inte. Vad är det du pratar? Det är väl du som röker? Nej, säger jag ju! Men vem är det då som röker här? Kajsa! Gå inte! Jag går inte, jag sitter alldeles stilla. Ja, men om inte du, vem är det då som går här? Vad är det, flickor? John, där är någonting. Klubban som dödade Aina. Och så lovar du att skicka bilderna. Ja. Och så skriver du. Varje dag. Ja, varje dag. Jag kommer aldrig att kunna glömma dig. Du, Lillen. Ja, vad är det? Vad är det för skummis som sitter där inne? Henne känner jag inte. Henne, jag menar honom. Så honom, det är Hansson. Han har varit och hälsat på en kusin som bor här. Alltså det. Ja. Kusin. Här? Det tror jag inte. Förlåt mig, snälla ni. Var det en propp som gick? Ja visst. Lampan var ju trasig så det råder inget tvivel om den saken. Och de där stegen? Jag vill leta igenom hela huset från golv till tak, men vi hittar ingenting. Utom Nanna och Maja förstås, men de låg och sov. Förresten, vad var du själv? Vi knackade på i flygen, men du var inte där. Ja, det var ju det där förbannade motorstoppet. Jag fick stå flera timmar ute på vägen. Mitt i natten. Jaha. Jaha. Ja, Inger, vi måste fara ner till polisen sen. Du menar att anmäla fyndet av klubban? Ja, visst. Vad annars? Det var mycket omtänksamt av er att komma hit. Men vad mördaren beträffar så har vi redan lagt vanten på honom. Va? Har ni? Ja. Vi grep Fors-Olle Andersson för ett par timmar sedan. Och han erkände utan omsvep alla 3 morden. Jaså, det var underligt. Nej då, inte alls. Det visade sig bara att min teori höll från början till slut. Ja, då har vi inte mer att göra här då. Vi kommer att valla Fors-Olle så fort vi hinner. Och då lär vi få reda på hur han kunde gömma klubban på Bruksgården. Fru von Schilde, om inte grabbarna från kriminaltekniska redan är hemma hos er och säkrar fingeravtrycken, så kan ni vänta dem när som helst. Om de hittar några andra än mina, ja. En vacker dag kommer jag att sy in dig på indicier. Hur ska du då kunna klara dig nästa gång en svart dam dyker upp, va? Det blir kanske förr än du anar. Säger du det, Hillman? Säger du det? Jo då, det är nog alldeles riktigt. Fors-Olle har erkänt alla 3 mord. Tänka sig ändå. Stackars galning. Fast nog är det en lättnad alltid. Om det nu är så. Ja, jag menar,
Så slipper man ju gå och misstänka sina närmaste. David och jag trodde så bestämt att det var ungingenjör. Gjorde ni? Jag gick och var ängslig att det var Inger. Att det just var hennes skamliga historia med Björn som låg bakom allt sammans. Jag kan trösta fröken von Schilden med att jag själv har tänkt på ungefär samma sätt. Det vill säga att det inte bara var en som var skyldig, utan att vi hade räknat med 2 personer. 2 människor som håller mycket av varann. En man och en kvinna. Hur menar kapten Hillman då? Ja, jag hade tänkt mig det hela ungefär på följande sätt. Ann-Marie hade en hundvalp som råkade äta av en viss giftblandning. Hundvalpen dog och därmed kom Ann-Marie ett mordanslag på spåret och tystades. Sen måste Christian och Aina försvinna för att det hela skulle gå i lås och pengarna hamna hos rätt person. Hos Inger? Ja, det var min teori. Men den har landsfiskalen och Forsolle gjort kål på. Men säg mig, om denna Forsolle har kunnat smyga omkring i huset precis som man ville, så måste han väl använda sig av någon källarlucka eller någonting sånt. Källarlucka? Det känner jag inte till någon. Finns det någonting i den vägen så ska det väl stå om det i gamla fruns anteckningar om bruksgården. Verkmästaren menar de där gamla dagböckerna. Men de finns nog inte kvar längre. Jag tror i alla fall att jag ska gå upp och fråga Inger. Hon kanske vet. Gör det du. Men alldeles utmärkt är det, Kajsa lilla. Jaha, vi ska väl också gå då, David. Förlåt att vi störde. Ja, för aldrig, det var ingenting. God afton. God afton. Så kapten Hillman misstänkte aldrig Frons? Jo, visst. Varför skulle jag inte ha gjort det? Ja, jag tyckte att ni sa någonting om 2 människor som håller mycket av varandra. Det stämmer ju inte på Frons. Ja, säg inte det. I nöd och lust och allt det där. Men uppriktigt sagt så är jag svårt för att tänka mig ett verkligt motiv. Ja. Hur som helst så var det ju en lättnad det här med Forsolle. Så som annars allting pekade mot Inger och Björn. Just det, lilla fröken von Schilden. Jag tror inte att jag ska bli sittande här längre nu. Hur trevligt det än är med en liten pratstund. God kväll, kapten Hillman. God kväll. Ja, visst ja. Väldigt knepigt uträknat av Björn och Inger det här. Spökerier och utlagda spår mot dem själva som man ska tro att det är någon annan som är mördaren. Det är ju rena rama alibit, va? Skönt att du kom, Kajsa. Vad är det, Inger? Har det hänt någonting? Jag är så rädd. Vad då för? Det kan inte vara inbildning, förstår du. Jag hörde det. Det var steg som gick av och an, fram och tillbaka. Lampkronan gunga. En gunga, jag såg det själv. Eller gjorde jag inte det? Och Kajsa, jag vet snart varken ut eller in. Det är alldeles slut, Inger, du behöver sova. Tror du man kan inbilla sig såna här saker? Att man ser någonting, att man hör någonting? Ja, när man är uppjagad ifrån sig. Ja, men de har ju tagit mördaren, det var ju först. Ja, han har erkänt allt annat. Ja, det är väl bara jag som är dumfånig.
Då var det väl bara inbildning alltsammans. Var har du Björn? Björn? Förstå? Jag bara undrar. På brukskontoret förstås. Det vimlar ju av papper som måste ordnas. Vad vet du om honom egentligen? Vad menar du, Kajsa? Och jag förstår nog. Det är Björn som ställer till med spökerierna. Jag spelar rädd, vi är maskopi med varandra. Vi... Förlåt. Jag vet visst inte längre vad jag säger. Jag tänkte du skulle hjälpa mig med en sak. Vadå? Vet du var gamla fruns dagböcker finns? Dagböcker? Nej. De måste väl stå i biblioteket i så fall. Vad ska du med dem till? Jo, jag fick för mig att man kanske där kan finna lösningen till hur Forshålle kunde gå ut och in i huset som man ville. Känner du till om det finns någon källarlucka eller någonting sånt? Nej. Tror du de där gamla böckerna skulle kunna ge någon ledtråd? Jag hoppas det. Kajsa. Tänk om vi kunde bevisa hur allt sammans hade gått till. Då skulle det vara slut med all ovisshet. Ja, visst. Kajsa, kom så letar vi. Jag har nog sett dem en gång när jag tänker efter. De har ju röda skinnband, tror jag. Ja, det är tyvärr de flesta av dem. Vi får gå igenom hylla för hylla. Jo, förlåt frun. Ja. Men Maja och jag har lovat bort oss ikväll och vi blir kanske ganska sena. Det gör ingenting. Ha så trevligt. Titta, en sån gammal lunta. Den är från 1600-talet. Du, Kajsa. Vi har en potatiskällare under köket. Du vet, en sån där gammaldags en med lucka i golvet. Där har vi det, ska du se. Den ska jag titta på med Ja, gör det du, så fortsätter jag att leta här. Men du, lås om det. Låsa är så. Det är väl ingen fara längre? Nej, men i alla fall. Om du vill det så. Historien om lönngången. Den gamla lönngången grävdes från början som en flyktmöjlighet i orostider. Just det. Uppstånden från de döda. Christian, förlåt mig. Jag visste inte att Hillman skuggade mig till lönngången. Jag ville ju bara varna dig. Christian, förlåt mig. John, släpp in mig! Snälla John, släpp in mig.
Jag kan inte fatta det här. Hur kunde Christian ordna mordet på sig själv? Ja, det var väl lätt arrangerat. Hans medbrottsling Cecilia som vikarie i Svarta damens roll och så puff. Och en dykning i forsen mitt framför ögonen på ett vittne, David From. Det satt onekligen myror i huvudet på oss. För att inte tala om det så kallade attentatet med sageljorden. Jag visste att det måste finnas någon sorts hemlig ingång. Och hela härligheten stod beskriven i den gamla dagboken. Ja visst, den hade de glömt bort i hastigheten. Så det var bara skugga Cecilia sen du väl skrämt upp henne. Raka spåret från Alén till biblioteket. Det var alltså härifrån han stack ut på sina expeditioner. Konserver, barskåp, vad du vill. Men vart ville Christian komma egentligen? Hämnas. Hat mot Inger för hennes kärlek till Björn. Han planerade först att döda henne och så valde han en långsamt verkande mordmetod som praktiserats en gång förut här på bruket. Arsenik i klistret till de nya tapeter som skulle sättas upp i hennes rum. Det var förstås det som stackars Ann-Marie kom underfund med genom hundvalpen. Och så var hon dömd. Ja, just det. Och därmed ändrade Christian taktik. Varför inte ta en ännu mer raffinerad hämnd? Varför inte låta Inger åka fast för mordet, tänkte han. Och så la han skarpen om halsen på Ann-Marie. Och jag förstår, ja. Samtidigt måste Inger utrustas med motiv. Och därför arrangerade han mordet på sig själv. Ja, just det. Han vände på steken. Polisen skulle tro att den som planerade mord här på bruket, det var Inger. Mordet på Christian själv. Och så var det Aina Engströms tur. Ytterligare ett indicium mot Inger. Eftersom Ainas pengar också gick till den unga änkan. Hörde, man får onekligen en viss respekt för Christian. Vilken uträkning. Mördare får ju inte ärva sina offer. Det var dit han ville komma. Inger dömd för mord. Och gärna Björn också. Och sen skulle pengarna vandra vidare till nästa arvinge. Hans kära syster och medbrottsling Cecilia. Ja, här har vi utgången till Revlyan. Det är snygga grejer. Att han la ut indicierna mot Inger, det kan jag förstå. Men varför skulle han spöka? Va? Det var ju en utmärkt förklädnad ifall de såg honom. Och så vill han förstås skrämma Inger från vettet som det där med skorna. Ja, en skrämd människa vet ju snart varken ut eller in. Tänk på Forsolle, som erkände 3 mord fast han var oskyldig. Här var vi tillsammans allihop och spelade bridge och tennis och allt. Och under tiden planerade de sina illdåd. Men hur hade de egentligen tänkt dra nytta av det? Christian gäller ju som död. Det var väl inte svårt. Ett falskt pass och Christian dyker upp någonstans i utlandet tillsammans med Cecilia och miljonerna. Där kommer de. Ja. Fallet Svarta damen fini. Hej på er. Hej, vi ses. Så var det polisjobbet slut för den här gången. Men det mänskliga problemet är kvar. Och det blir nog inte så lätt det heller. Ett ögonblick. Det är kapten Hillman som talar. Snälla ni, avslöja inte för era vänner och bekanta vem mördaren är. Oss emellan sagt så har till och med Kajsa lovat att hålla tyst.